teltplats sista natten. Kamp väldigt högt. Lilla kullen. Hela lilla kullen. Ja, väldigt fint. Ska vi se om man ser något. Jag vet inte vad skön det är. Nej, det vet jag inte. Jag vet inte om allt blir svart här, men här har vi satt upp tältet. Och sen har vi satt upp en lampa för Michael. Som ligger lite efter som vanligt. Och så har vi väldigt fin utsikt där över en glaciär och lite toppar och en annan sjö. Och så är vi på en liten höjd här. Och så... Och nu blir det skål. Skål, tuting! Ja, god kväll!